tagit en F-15 enligt min RVR. Har jag tagit en F-15, säger du? Jag vet inte. Jag kan se en i alla fall på RVR. Okej. Du kan se en F-15 på RVR. Det är fast. Jag insåg också att jag hade glömt en väldigt viktig detalj i det här planet, så det kan vara en idé att jag fixar till den med oss. Det var tid. Innan jag inser att bristen på just den saken kommer bita mig fullständigt i arslet. Ja. Låt mig gissa, du har glömt att arma planet. Nej. Så illa har vi inte haft det. Men så där nu borde vi vara lite mera i läge. Kjell och Wizard snacka samtidigt nu. Och jag är hennes max utan EBK. Så då borde jag få lite högre fart. Vad är det här? Ett flygande föremål. Ja, det ser ut som en idiot som inte gör någonting. Varför gör han inte någonting för? Jag vet inte, men jag har någon bakom mig, vilket jag tror är du. För den andra hosar sönder. Ja. Vill du höra vad som var riktigt jäkla illa med att du sa det där? Att det är du? Att jag inte visste vem det var som var vem. Men sen så började du svänga och då blev det väldigt uppenbart vem som var vem. Vad var det? Så. Ja, de ligger precis rakt fram. Jag vill veta vem det är du är. Eller vilket plan du har. Jag med. Oj. Alltså ni bor Shooter, Fox Free. Tracking. Pratar du mot mig eller? Jag säger inte för jag vet inte vad det är. Så jag kan bara säga nu, jag har låst på någon utav er. Jag blir min tomfäll. Och du lyckades. Splash. Vad konstigt att konstigt. Så får se nu hur långt jag vågar gå. Ja, någonting har skett jag ner i alla fall. Jag har en 15 där. Men jag slösade 2 och borta på. Snyggt! Shooter, Fox Free, 065! Jag hoppas att du kan flär, så köp så mycket som... Nu fick jag varningen! Klockan 9. Någonting! Jag kommer där, jag lovar. Jag flärar upp såhär som en galning. Jag vill se. Jag. Han vet var det är. Jag tror... Där. Jag drog. Fan, jag hade redan skickat iväg den andra roboten. Det kan vara den andra som lyckas. Nej, det var den första som lyckades bättre. Ja. Och där åkte en motorcykel förbi. Okej, nu har jag en sak. Jag tar min suta till Triga. Det är det bästa planet jag kan. Varsågod. Ta det plan du känner dig bekväm med. Hur funkar din hotas nu? Min hotas fungerar bra. Hur funkar din slukontroll? Alltså, den är jobbig för mig. Alltså jag använder inte den, jag använder ju den på... Jag använder den på... spaken. Därför att jag är van vid det. Där hade vi någonting, ja. Vilken är slukontroll på spaken? För det... Vad jag vet ska... Alltså radarspaken på tummen använder jag för radarn. Okej, jag vet vilken du menar. Och det gör jag av ren vana. Jag har haft den här spaken ett år och att byta till radarspaken på... Ja, jag förstår. Men det har båda hotas. Du har också en hotas. Hotas är liksom när man har både
spak och... Ja, men har ni samma... Den här typ... Där var någon, ja. Jag lyfte precis och det kan inte vara jag. Och då drar jag in flapsen. Och jag dog igen. Det känns lite som att vi är lite väl lätta. Ja. Oh. Jag kan säga, yes, det skulle vara bättre än vad jag är. Jag måste komma jättenära för att det ska hjälpa. Du, om vi inte timmar upp och går igen Tomcat. Alltså som sagt, välj det plan ni vill. Jag lägger mig inte i det. Utan om ni känner att ni vill lasta en Tomcat full med Phoenix-robotar för att bekämpa mig, please do. Ja, ska vi göra det? Ja, vi testar väl. Jag är bäst i baksätet, så... Åh, det kan bli intressant. Jag menade inte att ni skulle sitta i samma Tomcat, men om ni gör det så blir den här övningen väldigt rolig. Ja, jag frågar nu. Jag behöver ändå dra tillbaka och ladda om. Okej. Ja, du det. Har ni lyckats identifiera vilken kära jag sitter i nu då? Nej, jag vill inte kolla på Select Drone. Alltså, kan göra det nu för jag är där min in, men jag tänker inte göra det. Innan jag berättar, kan ni gissa vilken kära jag har suttit i? Vänta, jag bara sett i en video. Och det var JF-17, om det inte är Strunt. Den tror jag det är. Det stämmer, det är JF-17. Oh. Den måste jag se. Ja. Hold up. Så du, nu spanar jag. Det är ett. Och jag byter ut våra Phoenixes. Ja, gör du det så att vi kan få oss till scen. Såklart. Men jag är på väg tillbaka till Sochi nu för att ladda om. Riktigt. Hur kan jag inte se honom? Han är ju bara under 50 nautical miles. Kom ihåg att titta upp och ner nödaren. Vänta, hur gör man det? Du förstår varför jag inte flyger med honom, va? Nej, det gör jag inte. Om han inte kan, då är det väl bara bra att ge honom tillfälle att lära sig. Det är lite det som är 37:e signum, att så länge man är villig att lära sig någonting så är det bara att hänga på. HCU found up och down, Milton. HCU. Alltså det är en study sim, det tar liksom tid att lära sig saker. Ja. Alltså... Jag tror inte jag väntar på att ladda om, jag tror att jag helt enkelt bara... Skjut nu ifall du vill. Okej. Då vet vi vad som var problemet, jag startar inte själva... Så jag kan stänga av sig. Det problemet hade vi från början, kan jag säga. Ja, och det sitter fortfarande inte i. Nej. Jag kan se att... Vilken Phoenix har vi på nu? Jag tror jag laddar en annan Phoenix. Jag vet faktiskt inte, alltså... Okej, okay. Den heter M54C47. 54C sa du, va? Ja. Okej, okay, då är det rätt. Och vi sköt på din AWACS. Jag vet. Ja. Det är bokstavligt en AWACS. Nu hör jag att någon skjuter på sig, eller vad det nu är. Det är M. Okej. Okay. Vi måste ner. Och... Varför fick vi vår varning så sent? Därför att jag sköt min pitbull. Jag följde er... Jag flög med Adams släkt under väldigt lång tid. Och... jag poppade upp från marken under er. Och sköt iväg en pitbull. Så ni kunde inte få någon varning förrän robotens egen radar tog över. Men jag spårade er visuellt. Det var smart, måste jag säga. Hur stängde du av radarn? Därför att JF-17 kan ställa in radarn på standby och silent. Vilket in, och jag har ju fortfarande datalänken. Ja. Ja, men du... någon har låst på mig. Eller? Hola. Jag hör... Okej. Okay. Höj volymen, så perfekt.
Så. Du, om det kommer hem med ett två stycken, då skjuter jag min andra missil. Jag lovar. Så, part 7. Jag skjuter i vattnet och leker med det. Fjul. Engen, földer. Ja, men okej. Hjälp. Det var det visst en bränsletank som försvann. Oj, det sändes. Okej, nu är det... Där, jag ser det. Nej, jag gerade ut! Smart, Monson. Smart. Så, perfekt. Jag tappar bort dig. Om du pratar om mig så är jag död. Ja, jag kan säga mina vingar. Jag är också död. Nej, jag fick det visst. Japp. Yep. Jag gillar Tiger faktiskt. Alltså, jag bara skaffade för att jag trodde att det var jättebra. Jag vet faktiskt inte om vad som hände med min första robot. Det kan vara väldigt intressant att se på Tackjusen. Jag är rätt övertygad om att ni fick en ST10 vardera, men det är möjligt att så inte var fallet, att jag helt enkelt bara tappade bort vem jag låste på härnäst. Alltså, jag såg bara att två missiler på circuit, det var det jag såg. Så jag undrar varför ingen missil kom på mig. Och sen dog jag bara. Eller så dog jag av vingarna. Yes.